Hjärtligt välkommen till ett nytt avsnitt av D&D. Förra avsnittet hände det jävligt mycket. Bland annat så lyckades gruppen till slut förgöra både ring och det här magiska klotet som gruppen fick, eller ni fick, i Vildhjärta. Och efter det så firar ni med århundradets fest, skulle jag vilja påstå. Det är... Ah, fy fan, vad roligt avslut. Det... Ni gjorde det så bra så att alla ni får en inspiration. Nice. Ärligt. Jag glömmer jämt att använda mina inspirations. Jag har redan. Bäst före datum att gått ut på dem. Ah, okay. Ja, men då har jag... Okay. Nej, jag skojar. Ah, det kan ju lika gärna du, hur länge sedan... Var det du fick, någon fick inspiration? Du måste ha haft det jättelänge. Alltså, har... var det när du gjorde zomben till en PS, eller vad heter den här? Ja, godis. PS-gubbe. Ja, typ. Jag har två inspiration. Man kan väl bara ha en. Jag tar tillbaks, ni får inga inspiration. Ni hårdar dem ju bara, för fan. Nej. Man kan inte jag. Jag bränner ju mina på värdelösa rolls det första jag gör. Åh, oh, inspiration. Kasta på det här. Var en bränner dem på perception rolls. Ja, eller hur? Ändå cast. Jag ser ingenting. Man får ha med den en liggande. Ja, nej. Jag ändrar väl då. Jag ska vara spet noga. Nej, man får ha flera. Men man får ju inte använda samma eller flera på en roll, skulle jag tippa på. Eller det som är en husregel. Var som han har 10 stycken bara. Net 20. Har jag kvar mina inspirations eller har jag inte kvar mina inspirations? Ja, du har kvar dem. Okej. Du har kvar dem. Härligt. Jävlar vad inspirations. Och det var... Det träffade Emil en sväng. Och... Vänta, vad var det mer skulle jag säga? Jo! Ni fick ju alla en vision om att Athena hade... Till slut bryter sig ur Vildhjärta. Så slutar det. Eller, ja, det händer också. Och när vi börjar nu så vaknar ni och är jävligt bakis. En del av er, ni får väl... Dvärgar har väl hyfsad återhämtning. Ja, men jag sitter och käkar vildsvin redan. Ja, shit. Där, trevligt. Var det någon som somnade på rummet eller däckade ni alla förresten? Jag låg på baren, vet jag. Baren blir baren. Ner i ena hörn. Ja. Jag försökte krypa till bara rummet. Ja, just det. Jag vet inte om jag hann dit. Det får du avgöra själv. Vill du rulla för det? Ja. Nu ska vi se. Nej. Du hann inte. Nej. Så när du öppnar ögat så ser du att bredvid dig i korridoren där du ligger så sitter en från festen igår och sover. Med ryggen mot väggen och sen hakan i bröstet så här och bara snarkar utav helsike. Och du bara vaknar, eller ja, du åt ju redan. Men där du ser runt dig, det är liksom så här, bartenden mår hyfsat men sen ligger det kaos där inne. Och, vad heter det? Tecknet efter, vad heter det? Fireballen som Dragkai, att det är så här, vad heter det? Sot och grejer, sten ligger här och var. Det är kaos. Ska ni röra på er får ni så här trippa fram för att inte gå på någon typ. Bra fest igår, säger jag till bartendern. Ja, det var det, säger han trött och tar sig på pannan. Åh, fy fan. Kul att städa det här. Ja, shit. Påminn mig inte. Kan man få en Nej. Återställare? Ja, om det finns något kvar. Vänder sig om. Kollar efter vägen, det är så här. Känner på flaskor, det är för lätt, de är tomma. Men ni fick ju in några öltunnor, var det någon som sprang och hämtade, om ni kommer ihåg det. Så, jo men den här väger lite, så tar han lite öl, om det är där du vill ha, det är ja, det som finns. Det blir jättebra.
Fierande. Sköljer ner det. Lapsar vidare på mitt vildsvin. Yeah. Gårdagens ljumna vildsvin. Men det går ner. Det är som en kall pizza liksom. Mm. Ja. Får äta. Mm. Men är alla vakna eller? Ja, alltså ni vaknar ju. Ja. Vart ni nu är. Jag är vaken, men jag ligger fortfarande bara med pannan ner i bordet här. Edvig ligger och tittar, men det är som att hon bara kan röra ögonen. Det är som att kroppen svarar inte riktigt. Hector sitter med en hink i famnen liksom, så, och ser lite blek ut. Ja. Ni hör liksom folk gå förbi utanför på gatan. Solen lyser in i några fönster som blir riktigt bländande för er. Det är bra fart på gänget. Kom igen du alla! Vakna till det nu! Så illa var det inte. Fan, jag har det första sorts människa. Dagen efter den här kvällen. Woho! Kom igen! Yeah, no. Ja. Shit! Som Möller efterfyller på bollen. Möller så att halvdö. Fan Mangan, hur fan kan du vara så pigg? Du drack ju så jävla mycket. Fortfarande full. Men vi... Ja, oh, skitsam. Still drunk. Har du någonsin varit så här full, Hedvig? Nej, jag tror inte det. Eller... Oh, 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 oh. Det är andra gången jag är full i mitt liv. Låt mig prova en grej. Jag går fram och lägger handen på henne och gör en Leon Hands. Och ger den ja, men typ som 5 HP liksom. Känner du något bättre? Ja, jag dör många. Det får du avgöra själv. Alltså man kan göra så här, man kan göra cure a poison effect. Ja, just det. Alkoholfri. Ja. Eller neutralize a poison effect. Ja, det ser jag. Ja, då gör du det, då skulle jag nog säga att du mår bättre. Ja, ja. Eller ja, du antar att du blir typ helt botad. Ja, Hedvig rycker upp sig. Åh, gud! Oj! Vilken lättnad! Jag trodde jag skulle dö faktiskt. Jag vet inte. Mitt hjärta slog så fort och... Ja, usch. På riktigt? Mår du bra? Ja, nu är jag perfekt. Mm. Hur mår du? Nä, det är väl lite... Det är jämna plågor. Det brukar vara lite slitigt sällan efter, men det är helt okej. Okay. Jag är van med såna här tillställningar. Fast det här var bra fest, det här var bra. Det var bättre än vanligt. Ja, det var jättekul. Jag höll på att bränna ner hela skiten nu, så det var ju strålande. Ja. Och du Kai, du känner att någon råkar... Du ligger ju halvt kvar i korridoren. Du känner att någon råkar trampa dig på handen. Och, oj, förlåt. Och sen är det någon som slår in i väggen och... Ja. Ja, jag vevar efter honom med mina klor. Jag når inte. Ja. Nej. Så, hör jag baren och resten eller ligger i korridoren långt bort eller? Nej, du hann inte så långt. Så du hör dem. Du hör dem. Då skriker jag bara, för jag hör ju bara de pratar om, så skriker jag. Att, och jag hade lyckats om det inte vore från de nedrans goblinsarna. Oh. Bara fnissar åt honom. Och allt mitt guld. Kom ner och ät, Kai. Eller kom hit och ät. Jag vet inte om du är uppe eller vart du är. Det är som en liten trappa upp. Så, och han ligger. Ni ser nästan han liggandes. Mm. Det är liksom inte högt så att säga. Mm. Utan ni kan se. Jag känner mig lite bättre, så jag börjar sakta krypa bakåt, neråt. Ja. Yeah.
Och du, Ariel, du känner en stark klapp på axeln där du ligger med pannan mot bordet. Tror aldrig jag sett en alv dricka så mycket som du gjorde igår. Det finns nog en anledning till det, tror jag. Hur mår du, Ariel? Jag mår inget bra. Jag behöver mat och sen tänker jag begå självmord. Men det tänker jag inte göra på tom mage. Vad finns det att äta här? Finns det någonting som man inte måste tugga? Stoppa eller? Oj. Tyvärr, vi har bara tungt mat. Ja, då kör vi på det. Jag släpar mig över till baren och sätter mig bredvid baren. Och lägger pannan mot baren. Ja. Hej, baren. Hej. Hej, Hedvig. Hej, hej. Du ser för jävligt ut. Jag vill inte köra snygg själv. Ah! Come on! One psychic damage. Och medan ni pratar med varandra ser ni Kai fasandes bakåt ner från trappen. Eller krypandes bakåt. Och Hector, sitter du fortfarande med hinken eller har du... Jag tänker att jag andas tungt genom näsan i ett hörn. Och fokusera på att inte spy. Jag mår ännu lite bättre. Så att jag ställer mig upp och så... Men jag går fortfarande bakåt. Ja. Det är väl lite märkligt. Jag vet inte riktigt vad som händer där. Jag minns bara att baren har lurat mig in i någonting. Ja. Baren, vad gjorde du igår? Jag? Det måste vara du. Det var nog gift. Jag förstår inte vad du menar. Inget särskilt, inget utöver det vanliga. Hur kan du må så bra? Nej, jag mår inte så bra. Men det är rätt bra att ha hår i hela facet och överallt. Då kan man gömma sig lite bakom det. Och pusta och frusta, det gör jag ju vanligtvis med. Så det, jag ser väl ungefär likadan ut i era ögon. Men det är ganska tungt. Men det brukar bara vara köra på. Mm. Har jag fått min mat än, eller? Ja, den kommer typ nu. Jag pillar oinspirerat med den. Någonting att dricka till dig, frågar han Ariel. Vatten, öl. Vatten låter bra. Absolut inte öl. Ja. Aldrig mer öl. Jag tar gärna också någonting att dricka, säger Hedvig. Ja, vad vill du ha då? Ja, ett glas vatten. Vi har absolut två glas vatten. Kommer upp och sen går han i vägen bit. Hörrni, jag tänker inte för att vara hetsig eller så, men jag känner att nu när det är öppet för att ge oss av till Kormyr, så när tänker vi att det ska ske? Jag håller med dig, Hedvig. Nu kör vi. Antingen, Hedvig... Nej. Vänta, sakta backarna. Antingen så får det ske om en vecka ungefär. Eller så får du bära mig, Hedvig. För det här går inte. Det här går absolut inte. Ja, men det kan nog lösa på något vis. Att det ska gå, tänker jag. Ja, okej då. Löser vi det så ska jag äta upp och sen kan vi be oss. Hector, kan inte du äta också? Jo, eller ja. Jag kan försöka. Kom med. Alltså jag provade en sak på Hedvig. Mm. Och hon mår jättebra nu. Jo, tack. Jag märker det. Oförskämt rent så. Ska vi prova om det funkar på det med? Ja, gärna. Var det en äpple på sig? Ni ser gylfen i metallbyxorna. Nej, jag skojar.
Metallbyxor. Det är touch på den här magin. Ja, precis. Exakt. Peka där det gör ont. Ja, men precis. Nej, men jag lägger handen på huvudet och mumlar lätt. Och nu ska giftet försvinna ur dig. Är det en spell eller är det något? Det är Lay on Hands. Lay on Hands. Om jag använder, jag har 55 sådana points. Om jag använder 5 points så kan jag cure a disease or neutralize poison effect. Okay. Yeah. Oh. Ja, det känns mycket bättre faktiskt. Mm. Spännande. Helt. Då kan jag ju faktiskt dricka öl igen vid något tillfälle. Under förutsättning att du är med baren. Annars är det inte värt det. Ja, ah, vad gullig du är. Mm. Jaha, jag går då, över. Mm. Då äter väl jag upp då. Sen är jag redo i alla fall. Jag går över till Hector och kollar hur han mår. Hector, hur går det? Ska jag hålla håret? Jag hoppar 3 meter bakåt. Och jag är fortfarande bak, så när han spyr, då spyr jag med rakt upp och ner på golvet. Fan. Det kan hända att det skvätter lite spya på en som ligger däckad bredvid. Jag spyrde faktiskt in ink. Ja, men att se det och känna lukten liksom in i mitt ansikte, det bara det triggar allt. Och då när ni spyr, då ställer sig bort händerna och drar en liten spya med. Du fan, det blir mycket ställning. Jag lägger upp ett silvermynt på baren och säger ja, for your troubles. Jag beklagar. Tackar. Jag går fram till Hector med och säger, hur mår du? Är det så illa som det ser ut? You know, I'm a trooper. Jag provade en grej på både Hedvig och Ariel och de säger att de mår mycket bättre. Ska vi testa på dig med? Eller gillar du det här? Kör hårt. Ja, jag håller ner huvudet hårt ner i hinken ifall han kräks igen. Och sen så gör jag samma sak då. Bolo, bolo, bolo. Nu ska giftet försvinna. Tack så mycket. Känns redan bättre. Shit. Va? Varsågod. Kai, hur mår du då? Stapplar bort och börjar äta med de andra. Ja. Jo, men jag mår rätt bra. Börjar bli bättre. Ja, väldigt bra. Då klarar du dig. Ja. Eller vill du ha lite kärlek? Jag tycker du om din kärlek. Nej. Livet ska kännas, eller hur? Ja, exakt. Jag tänker på de här goblinsarna. Oj. De hemsöker dig, eller? Nej. Men de var ju många. Men vad hände? Såg du dem igår, eller vadå? Ja, de var ju där i ingången till baren här. Eller var de inte det? Fan, hur full var jag egentligen? Men nu verkar det mest... Vad händer här egentligen? Jag tror att vi får nog pussla ihop det tillsammans. Nej, det är nog bäst att inte rota något i det. Det kanske är så. Kanske är så. Vi lämnar det bakom flutna framför oss. Fan. Bra catchphrase. Du har patent på den. Vad är patent? Jag vet inte. Det är något fiffigt. Jag vet inte, men det rimmar på lotto. Det känns kanske som att vi ska donera lite kosing till det här stället. Eller vad säger ni? Vi har typ förstört allt då. Ja, ätit och druckit upp allt. Typ. Ja,
Ja, men det tjänade han väl pengar på honom. Han fick ett silver av Ariel. Var det någon nota i, igår eller hur? Ring! Kul att du säger det. Här är notan för er grupp från i natt. Så lägger han fram den. 20 guldmynt för allt. Ja. Ja. Då är det med hus eller rummen också. För det betalar ni inte när ni kommer. Det är överkomligt. Här har du 4 från mig. Jag har betalat allt här. Så att... Jag tar tillbaka sina 4. Försök mig. Men keep the change. Tack. Och Hector kommer fram och säger: du, ta det här som dricks också. Och så får han en mystisk bön av mig. Oh, tack, vad är det här? Eller ja, vad är det med, för mystiskt med den här bönan? Ingen aning. Aldrig sett. Det är det som är så mystiskt. Så nu har jag bara en mystisk böna. Tack för att du betalade, Ariel. Ja, det var på tiden. Jag har ju varit punk ett tag. Men är du rik? Ja, det är jag faktiskt. 689 guld då. Säger du det högt eller? Nej, jag säger det bara inte. Ja. Ja, de kan ju försöka de jävla. Duly noted. Fan, jag måste bara kolla. Men ska vi försöka att... Ja, det är starkaste kiv NPC. Ja, nej, inte det. Ja, nej, inte, det har ingenting med det att göra. Over 9000. Har vi tagit reda på... Skulle inte vi reda på Zeppelina-grejen om det fanns någon sån som gick? Ja, just det. Vi gick rätt på spriten, va? Ja, det gjorde vi. Celebration! Var sakas sin tid. Jag frågar bartenden där då. Vet du om det finns... Eller hur man tar sig till Kormyr? Oh, hörde ni inte nyheterna? Eller ja, nej, det är klart. Det kanske inte han gör. Men Kormyr har ju förklarat krig mot Eberron. Hela Eberron-området. Så... Ja, jag vet inte hur det är med flyg och sånt över bergen. Det kan du ju höra med de som har hand om det. Ja, finns flyget nära här? Det är på andra sidan stan. Vid North Edge-distrikt. Ni är längst västerut kan man säga. Så det är väl kan det ta 1,5-2 timmars promenad. Mm, okej. Okay. Ja, men då beger vi oss dit, va? Gänget. Det är dags att vi letar upp Trissa igen. Vad tror ni om det? Absolut. Det är ju ingen dum idé. Ja, jag vill bara iväg så fort som möjligt. Jag kan förstå, men... Det är klart. Vi är ju en grupp. Eller hur? Ja. Och Trissa, hon fanns ju här i stan någonstans, va? Eller hur? Eller minns jag fel nu? Nej, du har rätt. Hon befann sig bredvid, ska vi se, vad blir det? Taverns Landing, nej, Middle Dura, det är distriktet bredvid erat. Okej, okay. Hittar vi dit? Alltså vet vi så pass mycket att vi kan hitta det stället? Hon sa ju när ni landat att ni skulle komma dagen efter och besöka henne. Och då beskrev hon att hon hade en lägenhet. Mm. Ni vet vart det är. Minns jag. Och den var väl på vägen då? Det var närmare än North Edge. Ja, exakt. Det är bredvid om man säger, men det går. Okay. Det är inte jätteomväg här inte. Men det var ju, ja.
dagen efter, sa hon. Mm, jag förstår. Men ja, alltså... Det är en chansning om hon är där. Ja. Eller ute och flyger. Kom ni ihåg vad hon mer sa förresten? Nej. Ingen som kommer ihåg. Nej. Död och Tengil. Nej. Exakt. Det sa hon. Nej, men det är bra. Good. Good, Anakin, good. Vad sa hon då? Ja, det... Vet vi inte. God damn it. Ja, ja. Men... Det tycker jag är ett dåligt spår. Ska vi skita i det? Så vi har ju det ifall det är så. Om vi, går, vi kan ju kolla zeppelinerna och går inte dem, då får vi väl kolla med Trissa. Ja. Ja. Var det så du menar, Kai? Det är exakt så. Det är det jag menade. Ja. Men är vi alla i skick att be sig? Hur är det med Hector? Mm. Jag tror inte han kan spy mer, så det är nog lugnt nu. Ja, det... Men vadå, jag känner mig bra efter det där skiten, så att det är lugnt. Nej, men alltså, ärligt talat, han mår bättre. Det blev ju bättre efter det där. Så att... mm. Vad hette det, sa du? Lion Hands heter det. Exakt, ja, men det blev ju bättre efter det. Så att... Och jag är ju dessutom gått. Lion Hands. Jag är typ så här. Lion Hands, som du skrev. Passade på att få lite frukost också. Det är lugnt. Ja, men då börjar vi med traska då. Om inte någon annan har något annat ärende. Nej. Ja, så kör vi. Bartendern. Nickar lite till bartendern då. Han nickar i box. Trevlig resa. Exakt. Tack för det. Alltid välkomna hit. Alltid välkomna. Tack. Ja. Stämlar vi iväg. Ja, och det ska sägas att vill ni köpa potions och sånt så kommer ni hitta det om ni vill. Och då kollar ni i handboken om ni vill köpa eller alltså vapen eller mat eller sånt. För det är ju typ världens största stad, så här finns allting. Eller om ni vill be er direkt. Det jag vill köpa för dyrt. Har vi till och med mat allihopa? Jag har mat för 6 dagar. Jag har för 4. Jag har för 10. Mat för 6 dagar, jag också. 8. Vi kanske skulle passa på att handla lite när vi ändå är här. Jag tror det, va? Ja. Ja, men vi ber oss väl till marknaden. Ja, och går ni ut på gatan och då ser ni, om ni kommer ihåg, dvärgen sitter högst upp på stenpelaren fortfarande. Det var ju precis utanför på torget där. Mm. Eller ni skulle inte gå till Trissa. Ni går till flyget. Ja. Ja. Då ser ni att de börjar ta ner marknadsståndet, för nu är mesta firandet över efter, vad säger man, fredsdagen. Det var ju 3 år efter kriget. Men det finns... Vad ska ni köpa, mat, sa ni? Ja. Ja. Mm. Ja. Och då ser ni ett ställe på vägen. Och det är ju som i boken. Meals per day. Det beror på vad ni vill ha för kvalitet på maten. Jag vet inte om vi... Om det står, om ni har skrivit det. Jo, jag... Det finns ju... Ja, poor, modest, comfortable, wealthy, aristocratic. Jag tror vi har köpt comfortable varenda gång. Jag har det är 5 silver per dag och per person. Mm. Wealthy, vad står det på den då? För det är... 8 silver. Ja, det går inte med vad som helst här eller. 8 silver. Och det är 10 silver på ett guld, va? Inte stämmer. Ja. Mm, ja. Men då är 10. Hedvig köper 10 ransoner. Japp. Ja, men... Eller 8 guld då.
Ja, samma. Ariel köper 10 ransoner, men jag köper comfortable. Och samma här. Japp. Det är väl ostron och grejer i. Och humle. Ja, exakt. Färska reaktion. Sånt där som så... håller så bra. Hedvig kommer att behöva matförgiftning inom kort. Imorgon bitti. Ditt dags gamla ostron. 25 grader temperatur också. Perfekt temperatur. Han har legat på värmning bredvid pungen. Mm. Vad ska man ha den här till? Ska man värma med den? Hedvig. Fast du är ändå, fast i och för sig, några av er är nobles, men du är ju uppväxt med riktigt, ja, det var därför du köpte den. Ja, precis. Hon tittade ju. Det är typ det enda du vet. Ja, hon tittade ju lite på komman och trodde väl kanske inte att det var mat egentligen, utan att det var något annat skit. Så jag använde det där, så känner jag igen vaktelägg och sånt. Jag tänker att jag kan se mig omkring och se om det finns någon magic shop. Det finns det, absolut. Mm. Det finns. Jag skulle kanske behöva en trollstav som ger bonus till spellcasting. Är det en vanlig stav eller är det en magisk stav som du vill ha? Finns det några icke-magiska trollstavar? Ja, men jag tänkte alltså... För på vapen står det väl staff? Ja, nej, det är nog magiskt som det ger plus till spellcasting. Som quarterstaff finns det ju. Men vad fan, finns det inga... Finns det wands? Men det är så här, magiska item, det kanske det måste mangan tillverka. Hitta någon annanstans. Okay. Kanske finns någon sån här skum affär. Ja, så här, ja, men det borde ändå stå, fast sånt kanske står i Dungeon Master Guiden. Finns det någon som heter Ollivander? Åh, herregud, Harry Potter, fy fan, vilket skit. Vilket skit. Demonetized mangan. Ja, för jag snackar skit om Harry Potter. En rolling stämmer det. Ja. Är det för krångligt så kanske vi inte har några wands nu. Och så får vi titta upp det sen. Ja, sorry. Jag kollar upp det. Ja, det var bara din fall från min sida. Jag kan kolla upp det också. Så. Men till potions och sånt. Finns det en sån liten? Ja, det, ja, det finns i boken. Vad kul att se vad som finns. Tror jag sett det. Jo, för jag har inte carry. Potion of healing 50 guld. Jesus. Men det finns väl typ så här olika grader. Hur funkar de där? Är det direkt liksom en potion shop? Of healing. A character who drinks the magical red fluid in this vial regains 2d4 plus 2 hit points. Mm-hmm. Drinking or administrating a potion takes an action. Fast det har vi ju. Det gör det inte, den bonus action. När jag för mig att för när Möller spelade, vad heter han? Marcus, så gjorde du väl potions, gjorde du inte det? Gjorde, jag tror jag har gjort med Ariel någon gång. Jag har ju hört det sen. Liksom. Ja. Och då har jag för mig att det fanns det borde finnas så här greater. Ja, för de vanliga var ju svin. Ja. Och här, jag vet inte fan vad jag är inne på för sidan nu, men där finns det healing, greater healing, superior healing och supreme healing. Men jag kan tänka mig att de är svindyra om det kostar 50 guld och det healade 2d4 plus 2. Ja, det är rätt sant. Det är ju jättedålig healing. Det måste ju, vad fan, herregud. Det är ganska bättre. Om ingredienserna är billigt, får jag sätta mig och göra dem. Ja, det är kanske där folk gör.
Hur långt är det? Jag kanske kan fråga någon. Hur långt det är till huvudstaden i Kormyr? Har du inte en skala på min karta? Jo, just det. Shit, där. Från Tjörn till Susail, som huvudstaden heter. Ja. Shit. En, två. Om vi säger 6 dagar vanlig takt, om man säger. Mm. För det står, jag ser här, jag tänker om det är en så pass stor stad, så står det att man kan betala för en messenger. Och Hedvig får för... Ja, men det finns det. Att hon skulle kunna skicka en messenger i förväg till sin styvfar att hon är på väg hem och att hon har hört om sin mors död och att hon liksom vill säga att hon är på väg. Men att hon har ett ett litet problem först som hon måste, måste lösa. Hon har blivit tonåring. Ja, men precis. Hon har vuxit upp fort. Jo, men absolut. Det kan du göra. Du hittar en butik. Mm. Om vi säger det avståndet, om vi säger det står 3 guld, 5 guld, eller ja, står det vad det kostar? Det står 2 CP per mile. Ja, det orkar kan inte jag. Nej. Men det lät väl rimligt 5 guld, så Hedvig skribblar ner ett meddelande där det, ja men typ där jag sa att det här är Hedvig. Jag har hört vad som har hänt med mamma. Och jag är på väg hem. Ja. Så typ. Bara så ni vet. Men det kan vara så att jag är lite svår att känna igen just nu. Kribblar ihop det och skickar iväg. Men ja. Adresserar, ska vi se om ens jag vet vad han heter. Det står i din bio, tror du. Jag ska se här. Ja, fan hette han, herregud. Jag ska se här. Läsa på att du skrev det i din bio på karaktären. Ja, det ska jag. Aubryn. Ja, exakt. Ja, så hon skickar adresserat till Aubryn. Oberskir. Ja. Eller Aubryn Crownsill. Skickar. Så. Ja. Blir det såna här prickar då? Se om man har läst. ska vi se, jag ska dra av kudden. Ja, härligt. Så säger Hedvig till alla. Ja, så nu vet de att jag är på väg hem. Så de kan förbereda mottagande. Vad ska vi göra näst? Alla handlar klart. Ja. Finns det, kan jag fråga någon om det finns en vet jag om det skulle vara dumt att fråga om det finns någon giftbutik eller något liknande område? Om det skulle vara dumt att fråga efter det. Finns det en vakt eller någon som kan peka vägen i närheten? Ja, det finns det. Det finns ja. Det vakter som... Ja, jag går fram till... Jag letar ju febrilt efter Emil. Ja, jag går fram till första bästa här. Jag har med mig, jag tar med mig, jag rycker med mig liksom Hedvig i armen också.
Och så tar jag fram goddag min gode herre. Så visar jag klippt upp guldmedaljongen. Ute på ärende här. Och förstår. Vi är lite nya här i stan och jag undrar om du kan peka mig någonstans till en butik eller etablissemang som säljer gift. Jag skulle behöva behandla mina armborstpilar här. Jag förstår. Ja, jo, men det finns. Och nu fortsätter över centrala platån. Så finns det för mig att det finns minst en butik i varje fall där. Ja, men det tack så mycket. Det var så lite så. Jag hoppas ni hittar den här Emil snart. Ja. Ja, halål. Svår att få tag i. Ja, verkligen. Vi letar efter också. Så att lycka till. Ja, gilderna slåss ju om. Ja, tack. Jag ger mig omedelbums av till denna butik. Ja, och då när du kommer in så är en, ser ju liksom flaskor och sånt på hyllor med allt möjligt i alla olika färger du kan tänka dig. Står en äldre herre bakom disken. God dag. God dag. Jag undrar om du kan titta på den här pilen och säga mig någonting om giftet på det. Och så lämnar jag över den sista pilen jag har giftpilarna, exakt. Och den var ju riktigt giftig, var den inte då? Jo, den var riktigt giftig. Då tar han, kollar han noggrann. Ja, det här är väldigt farligt gift. Är det du som har tillverkat? Tyvärr inte. Men jag funderar på om du vet vad det är, om det är någonting du kan återskapa. Försöka återskapa det. Kan nog blanda, eller om jag har jag den flaskan kvar, så lägger han pilen på bänken mellan dig och han. Så går han runt i butiken och letar lite. Letar han, du hör det lite klingar och lyfter på grejer. Och jag följer honom med blicken. Ja. Här ska du se. Sen tar han fram en liten. Det är inte mycket. Ja, det är ju flytande vätska. Det är en liten glasbara man hade på typ kemin nästan. Alltså det här är, ja, som sagt, det är ju starkt gift. Den här hade en kvar. Och den här räcker till, ska jag säga, ett dussin pilar. Ett dussin, ja, jag förstår. Hur mycket önskar du ersättning för det här? Det är inte lätt att få tag på. Men vad säger du? 20 guld. Har vi en deal? Ja. Jag har förstått det här i stan att vi fick höra här, jag visar klippt upp medaljongen. Att man kan, att du kan skicka notan till Clifton. Ah, okej. Okay. Ja, de där, de har jag, gör jag affärer med. Bra, ja, de sa att vi skulle kunna gå runt och beskaffa oss. Så det är bara att du skickar en att lägg på lite extra för den skulle liksom. Det,
De har så gott ställt, det kan jag säga dig. Så att det är bara att du lägger på lite extra när du skickar notan. Absolut. Vem ska jag hälsa ifrån? Du kan hälsa från Dragokai. Ja. Dragokai. Ja. Absolut. Det ska jag göra. Och så bugar jag lite kort till honom. Ta flaskan. Ja. Och säger min goda herre, tack så hemskt mycket. Hoppas jag önskar dig en trevlig dag. Detsamma, detsamma. Sen hukar han sig ner vid disken och du hör han håller på grejer. Rör mig tillbaka mot gruppen där de var senast i alla fall. Snyggt. Är vi redo? Är Ariel tillbaks? Så jag... Ja, jag hittade ingenting. Okej. Okay. Är alla klara? Ja. Ska vi börja traska mot North Edge? Mm. Och leta efter luftskeppet? Tycker jag. Då drar vi. Ja, och kanske... 45, en timme senare så kommer ni fram. Nu är klockan tidig eftermiddag. Återhämtar ju lite på förmiddagen. Så, kommer jag där ser ni står en man. En smal, lite vad säger man, längre än normal lång man. Han har en hatt på sig och sen har han en episk mustasch och röda byxor, blå tröja och liksom står vid sin den är mindre än mycket mindre än Trissas och det står på sidan flygande elefanten står det på själva luft eller zeppelina. Hej. Säger jag till honom. Hallå, hallå. Vart flyger du med den där? Just nu. Vart som helst inom Eberron. Inom Eberron? Jag vet inte om du har hört det, men det blåser upp lite oroligheter. Eller oroligheter. Det är risk att åka över bergen just nu. Mm. Vet du någon som flyger över bergen? Det är flygförbud. Mm-hmm. Vad ska du ha för att ändå flyga över bergen? Han vänder sig och tittar sig omkring. Sen går han lite närmare dig och så viskar han. Hur mycket vill du erbjuda? Eller hur mycket har du? Jag vänder mig och tittar på gänget. Hur mycket kan jag erbjuda? Henrik rycker på axlarna och typ har inte så mycket kund kvar. Nej. Och det får ju ett rimligt pris. Så enkelt är det ju. Det är klart att det är mer risk för honom. Det fattar vi också. Men han kan få dubbelt. Vad är ditt namn, min gode herre? Jean-Pierre. Kallar mig JP. JP Jean-Pierre, vi kan definitivt lova dig äventyr. Det följer oss vart än vi går. Stora äventyr. Du ser ut som en man av stora äventyr. Jag har faktiskt inte varit ute på så värst mycket, men jag har alltid velat. Men det har ju, jag är bra på att flyga och då har man blivit fast vid denna. Och sen, Jag har hört att jag har hört om många äventyr men aldrig upplevt det. Vad kostar det vanligtvis att flyga till Kormyr? Med dig? Kormyr härifrån. Det landar väl på 30
30 guld per biljett. Mm. 30 guld per biljett. Vad skulle det kosta att bli avsläppt på andra sidan bergen då? Lite närmare alltså. På överbergen menar du? Ja, eller jag menar på den här sidan av bergen och liksom inte in i Kormyr. Om vi säger det kanske är för 18. Mm. Det är dyr. Mängdrabatt. Paketpris. För oss. Slå en persuasion check. Mm. Med advantage kan du få. Det 18. Med rabatt säger du. Om jag ändå åker inom Eberron menar du? Ja. Om det är så stora problem kanske det lättar. Om vi säger 40 för alla er. Jag tittar omkring på sina vänner. Ser frågan ut. Hur mycket till ska du ha för att släppa oss på andra sidan bergen då? Ja. Säger det dubbla då. 65 kan jag gå ner till. Jag viskar. Alla. Jag viskar. Det låter taget. Det låter som att vi ska ta det va? Eller? Ja, det kan vi göra. 25 till för att komma över bergen. Mm. Det tar vi. Japp. Yep. Jag kan casha in 30. 35 till om någon har. Det var ju massor. Nej. Hedvig tar upp, hon har 14 och liksom tittar och frågar liksom om det är någon. Ja, men jag slänger in sista 35 då. Här har du näven, säger jag till JP. Tackar. Välkomna ombord. Och sen niran och pekar mot lite som en liten ramp. Det går upp. Mm. Jag är direkt ombord. Yes. Yes. Ja. Avresa på direkten va, JP? Ge mig 10. Jajamän. Inga problem. Sätter upp båda händerna och sträcker ut fingrarna. Härligt att flyga lite. Igen. Sätter mig och chillar lite. Mm. Och för att göra in flik, väldigt länge sedan har vi som en Discord. Nu pratar jag med lyssnarna här. Discord är en textkanal som Will they ever reach Cormyr? Den måste vi snart ändra på. Eller gör vi det? Men lite instick, sorry. Men ja, han lossar på allt han ska, drar upp rampen och nu ber, och det är typ 5 han kan ta. Det är ekonomi. Men ja, sen lämnar ni Shorn. Andas ut. Ja, Glory, höga staden, och sen ser ni där uppe Skyway, hus bland molnen. Ja, ni kanske kommer tillbaks. Who knows? Men ja, nu har ni i alla fall gett er iväg. Gått en tid. Nu börjar ni se där ni kraschade. Vortexen. Och den har växt ytterligare lite, ser ni. Oj, oj. Ni är inte nära liksom. Han flyger norr om den här, måste jag säga. Hedvig säger till JP, den där ska du passa dig för.
Ja, jag har hört skräckhistorier om plan och dylikt som har kraschat, men aldrig har setts något mer. Hedvig berättar så gott hon kan det som vi var med om för JP. Han ska slå, vad blir det för något, om man tror. Låter så otroligt. Insight va? Eller ja. Brukar vi få slå? Tack. Ja. Fan, det är, han tror på det. Fan, lyckas ni med allt det där. Det är riktigt äventyr, det hör jag. Fan, man blir avundsjuk. Har hållit tråkigt arbetsliv bara sitta och flyga den här. Och sen hör man om sådana här historier. Får jag fråga, vad har ni mer gjort? Berätta lite om, Vildhjärta. Går in och pratar om jättar och goblins och grickalfor och demoner. Det här är ju, fy fan. Så har vi ju haft några schyssta gig också med vårt band. Har ni ett band? Ja, jag ser att du har någon form av instrument på dig. Fan, Kai vill lira lite. Solen och månen. Ja. Vad heter bandet, sa du? Solen och månen. Sol och månen. Ja, sol. Skitsamma. Fan, ja. Får ni slå en performance check? Jag kastar över trumman till Barin. Barin, du kan behålla den här. Åh, oh, tackar. Och sen drar jag fram elgitaren. 20, slog jag. Oh. Jag... Jag vill också med uppträder, antar jag. Alla 25. Som vill. 25. Fan, det tar inte lång tid innan han börjar 16. Försöka klappa takt. Han är ingen taktkänd som en annan. Så han klappar ju helt fel, men han tror det blir bra. Sen, fy fan. Bland det bästa han har hört. Och han blir upplyft. Och hur uppträder du, Hector? Är det 16. Sång eller? Nej, jag kör väl en steppa lite till musiken. Jag stod 16, by the way, så jag vet inte om det var så bra, men... Jo, men det är där. Där. Det är viktigt med dans till musik. True. Ja, ni trummar och du spelar som... Jag kan ju inga som spelar. Hendrix. Ja. Ja. Eller Dennis. DP. Ja. JP and DP. Vänta nu, är det performance man slår? Får man... Ja. Ja, men då slog jag 18. Jag har plus 2 på det. Ja, jäklar. Ja. Då, lite bättre. Då steppar du ännu bättre. Ja. 18. Nej, man blir... Så här trevligt har inte haft på länge. Det fortsätter han. Ja. När jag uppträder klart. Är det sånt här man får vara med om när man reser med oss? Ja. Fan, jag har valt fel bana här i livet, känner jag. Men ja, får vi välja något annat i nästa liv helt enkelt. Hedvig säger, ja, det är ju inget som säger att du inte kan ändra dig. Jag menar, hur gammal är du? Typ? 37. Okej. Okay. Men... Det är jättemycket mer. Ja. Det... Jag menar som till exempel för våran del så ska vi en bit in i Koromir och det finns nog ganska stor chans att vi får lite mer äventyr och det blir säkert någon mer konsert och sådär, så jag vet inte. Ja, det vore någonting, men... Det, ja, jag kan inte lämna familjeverksamheten. Nej, det är sant. Jag förstår. Men ja. Vart vill ni, vart ska jag flyga er förresten? I Kormiras.
Ja. Vi vill ju komma så nära en ö som möjligt som heter Tirvanlu. Känner du till den? Nej, det gör jag inte. Jag känner till Derlun kan jag landa. Eller Susail, det är ju huvudstaden. Mm. Derlun, vart ligger det? Eller vad är det? Är det en stad? Lite eller? Väster, ja, exakt. Det är norr om den stora floden som rinner igenom. Och sen, det är väster om, det är typ rakt på den här kursen. Det, har vi någon karta över Kormir förresten? Det tänkte jag precis fråga. Jag har ju ritat den, men den kanske inte ni... Men ja, visst, det står Kormir i toppen på den, så står det Susail. Sen så är det inte så mycket mer på den. Vad fan är det för kort? Ja, det står det Vildhjärta, Morspit, Omme. Ja, nej, då, nej, ja, exakt, då har du fått... ja, eller jag kanske har... Gamla. Nej, men jag tror jag gjorde nog den och sen visste jag inte vilket håll ni skulle gå. Om ni skulle gå till Kormir direkt, eller, men ni valde ju... Okay. Så jag gjorde den, men den kan jag ju... Men vi frågar Jippe om man har någon karta som vi kan få se på över Kormir, så vi får en annan uppfattning. Snyggt. Ja, absolut. Jag ska bara hämta min iPhone och ta kort på den, säger han. Okej. Det är nog sån där skepparspråk. Dagens ungdom. Akter av iPhone och... Ja, Dennis, inget klagandes på kartan. Då är jag väl larm. Ska jag klaga på den? Är det inte du som alltid brukar göra det? Nej, jag brukar aldrig klaga. Det, nej, och du brukar aldrig ge mig lilla vapnet i Resistance heller. Jag kommer fortfarande ihåg. PTSD. Jävlar, just det. Vakna mitt i natten, kallsvett. Lilla pickadol. Ja, men det skulle ju Jakob ta med. Har du under kudden eller vad var det? Jag sover med den under huvudet. Ja. Så, nu har ni bästa kartan. Ah, fan, det är snyggast hittills faktiskt. Ah, okay. Vart var den? Messenger. Jaha, ser inte sådär. Inte i Discord. Ah, sorry. Jag är på Messenger. Ja. Nice. Mm. Ja. Men du ser här, nere i vänster hörnet, norr och syd. Ja, ja, good to know. Ja, då ska vi bara gissa de andra då, eller? Fan ska vi veta vad som är bäst. Ska vi se. Ja, vad sa du? Kan du upprepa vad han sa ungefär? Vart? Derlun kan jag köra er. Derlun eller Susail. Men här på kartan ser vi tydligt den här ön. JP, har du missat den? Ja, jävlar. Det är så jävla detaljerad karta så jag inte ens sett den. Nej, det gäller att zooma in här på din iPhone. Mm. Men det är ju... Ja, kan du ta oss nära där, tror du? Det är ju långt in, ser jag ju nu på min jävla bra karta. Men det är ju inte längre än Susail, och det sa du att du kunde flyga till. Ja, i och för sig. Då är det rätt till. Fan, vad plot holes. Han sket i det blå skåpet. Mm. Stenhårt. Fan, det är inte ens så bra jag ritar kartor. Fan. Jag är ju absolut tyrduxig nu. Fan. Holy. Holy. Nej. Men ja. Det kan han fixa. Fan, lite övertalning. Grym du är, JP. Efter det bra performance. Ja, det är bra. Har du några båtar med på den här på något vis? Någon typ livbåtar eller någonting? Nej, inga livbåtar. Mary Poppins paraply. Mm. Jag tänkte mer vatten utifall. Jag tänkte att utifall om du kraschar i vattnet så skulle det ju kunna vara bra att ha en båt. Men det kanske inte är så noga. Ah. I så fall får vi kanske bygga en båt.
Måste ta oss ut den där ön. Det är ju en rätt så, om du kollar på kartan, det är en rätt stor sjö. Så det kan ju finnas hyra båtar. Ja, det är ju så. Och ni ser lite andra zeppeliner och sånt under tiden. Byr förbi. Ser vi bergen än? Det skulle jag säga att ni inte gör just nu. Nej. Och nu börjar det dessutom mörkna nästan. Eller nej, det börjar skymna. Nu kanske ni är över, kom in i Karnat för en stund sedan. Eller ni har typ gjort lagom det nu. Och nu kanske hon är 7-8 någonting. Hur Hedvig frågar IP, hur kommer du, flyger du hela natten eller lägger du anka på något vis, eller hur funkar det här? Nej, jag tar en kort nap. Jag behöver inte långa långsamt. Nej. Okej. Okay. Tar en liten, kan sova i hytten eller vid rodet. Hedvig sitter och tittar framåt drömmandes. Ja. Oh. Det. Järran. Ja, och nu håller ni på och flyger till Kormyr och lämnar Eberron. Oh. Den story arken så att säga. Och kommer komma in i en ny så småningom. Och det tar vi i nästa avsnitt. Men. Ja.